time we could be walking round a zoo with the sun shining down over me and you. And there'll be love in the bodies of the elephants too. And I'll put my hands over your eyes, but you'll peek through. And there'll be sun, sun, sun all over our bodies. And sun, sun, sun all down our necks. And there'll be sun, sun, sun all over our faces. And sun, sun, sun. So what the heck, 'cause I'll be laughing at all of your silly little jokes. And we'll be laughing about how we used to smoke all those stupid little cigarettes and drink stupid wine, 'cause it's what we need. Vi är nere här vid Surfer Center i Appviken, och jag läser att det är, ni har hittat på något nytt här, Surfer Kids, vad är det för någonting? Ja, som du säger, en nyhet för i år. Senaste tiden har det varit så mycket ungdomar och barn som har velat gå på våra kurser, och det har gjort att vi dels har utökat ungdomskurserna, men även för de lite mindre så har vi startat något som heter Surfers Kids. Och det har vi 3 gånger i veckan här, 1,5 timmars pass. Och ja, det vänder sig till alla som vill vara i vattnet och ha kul som kan simma. Hur gammal ska man vara då? Man kan väl vara hur ung som helst, så länge man kan vara ifrån mamma och pappa, och att man är så pass simkunnig att man klarar att vara i havet på djupt vatten och simma i alla fall. 100 meter ska man nog kunna simma, skulle jag vilja säga, för att vara på säker sida. Måste man ha sig våtdräkt och sån här grejer? Eller? Nej, allt det där har vi. Ja. Våtdräkt för barnen i rätt storlek och flytväst. Det sätter vi på alla som är med. Och sen gör vi ju det som faller, som passar för dagen. Som vi såg nu, så i det här passet som vi har filmat idag, så var ju, så hade Sandra och Erik ett gäng här på 8 barn. Och då var det perfekta förhållanden med vågor, och det, vad gör man inte om det finns vågor? Ja, då vågsurfar man. Och en förutsättning är att man har rätt utrustning för barnen. Och i och med våra nya A-Bay-board som vi har här på uthyrningen och i butiken som vi har tagit fram själva, så gör det möjligt. Mjuka barnbredor, perfekta för barnen. Men jag ska inte säga att man inte kan slå sig på dem, men skadrisken minskar absolut drastiskt i och med att de är mjuka. Man kan få dem på sig utan att det gör allt för ont. Fenorna är mjuka, inga vassa kanter. Skaderisken minskar. Helt perfekt och en sån här dag ut och barnen. Ja, ni kan se själva på ansiktsuttrycken på barnen att det här är verkligen någonting som är roligt. Kör ni med mer grejer eller är det bara surf? Nej. Utan det blir ju lite grann vad förhållandena är i och hur gruppen ser ut. Och vi börjar ju lite grann med någon lek och komma igång, träffa, få ihop grupptjänsterna lite grann. Och det kan vara surfing, det kan vara boogieboarding, lite stafetter i vattnet och skimboard om det är helt platt kan man också tänka sig att köra. Windsurfing blir väl i undantagsfall, det ställer lite större krav på gruppen. Men en vattenlek, det kan vara allt från samstadsbyggande till surfing så att säga, men surfing är ju våran grej, så det är ju det vi vill göra. Men vädret styr och gruppens sammansättning styr, så det blir olika. Och föräldrarna då, är de med också eller? Ja, i och med att barnen är små så vill vi ju inte att föräldrarna ska vara med, men vi kanske känner att de gärna kan vara i närheten. Ja, varför inte ta en kopp kaffe i närheten, ta med kaffekorgen eller ta en kaffe här på kaféet och sitta i sandlinjerna, för att vi vet ju hur barn är i den här åldern. Hur länge sa du att det var? 1,5 timme är det. 1,5 timme. Ja. Och det, man måste ju anmäla sig såklart. Platsantalet är ju begränsat. Ja. Och hur gör man det då? Ja, det kan man göra antingen här på centret eller i butiken eller via webben då, surfers.se. Kostar 100 kronor att vara med. 1,5 timme. Superrolig grej, jag hoppas att vi märker redan nu att det är en succé. Ja. Och då får man låna våtdräkt och alltihopa? Ja, ingår allting. Ja. Och så instruktörer då. Ja. Då känner man sig som en riktig surfare då, antar jag. Det är det som är meningen.